Alltså om resten av gruppen tror att jag besitter någon typ av vildmarkskunskaper bara för att jag kommer från norr, så kommer de ju bli jävligt besviken. Jag pratade med en vän igår som sa att du kommer inte klara en dag på den här, för att du är så jävla rädd för kryp. Jävligt tryggt av Asper med, måste jag säga. Då har man inte kunnat få komma fram här. Sen vet jag inte om det bara är att man både är från norr över, men jag känner mig trygg i hans närvaro, mycket trygg. Ungefär som den här, men den här är för mjuk. Den tror jag går. Det går att tälja ner lite. Vad skulle jag ha gjort utan dig? Nej, men du hittar den ju. Jo, men det, utan din närvaro hade jag fan vågat gå ut hit ens. Jag går och tar några steg ut och kikar lite. Man får hålla raska steg efter Thomas, för att det är fan klipp i den där jävla gubbtjuven. Han går fort som fan. Ska vi försöka fånga riktiga krabbor? Kolla här. Där har du dem. Berg där. Jag tycker om Thomas vin mycket. Det är svårt att läsa av om det är ömsesidigt. Han säger inte så mycket, men... Sitter under här nu? Ja, nu ser jag. Ja. Men har man vuxit upp med tystlåtna norrländska gubbar, så vet man att den där tystnaden, den är ingen farlig. Man måste bara omfamna den och hänga med. Då blir det ganska mysigt. Ja, jag gillar honom. Jag kan tänka mig, jag undrar lite, vart skulle vi som grupp vara om inte han var här? Vad fan äter du på? Jag har lite godis till dig. Nej. Jo. Nej, lite... nej. Det är kokos. Potatis. Kokos och lite sån här frukter. Mandelpära. Det är paradiset. Det är kokos ska du ha också. Mm. Ja, fan. Skulle vara gott. Gud, vad gott. Eller hur? Det var de här små runda godiserna de var ju. Här går så jag i mitt liv. Vad fan. Ja, ni gjorde så här kanske. Det blir som hela punder, man vill bara in i den. Jävlar, där var det en kläggjävel. Ser du ut som i Sverige, du? Nästan, inte riktigt. Så det var så jäkla gott. Man förstår varför det kallas livets träd, palmen, kokospalmen eller vad det heter. Så jävla gott. Sött och smaskigt och... Ena dagen så är man hemma i Sverige och dricker en kaffe. Och nu så är man ute och kanske ska fånga en krokodil. Ja, men vi kom och gick på stranden. Så såg jag vad jag trodde var en orm först. Men sen när vi kom upp lite grann, då såg jag att det var en rygg på en kajman. Jag tror vi ska försöka stå här i ljuset. Han kommer ju se att vi skuggar. Min förhoppning är att försöka fånga den på riktigt. Ja, problemet är att den är jävligt smart. Hen är steget före hela tiden. Vi kommer inte riktigt nära den. Vi får tänka ut något. Nya planen är att vi gör en fälla. Där vi vet att den gillar att ligga i solen. Det är inte så jävla dumt. Vi lägger nätet på marken, förankrar in pålet med ett bete. Och så tänker vi att krokodilen ska komma upp där och gå in i nätet. Och så sen så lämnar vi en kamera där för att se om han har varit där. Helvete, jag är så jävla pigg nu. Ja, alltså jag har ingen aning om hur det smakar. Det är någon som har sagt att det smakar lite som kyckling. Och gör det så är det ju gott. Nu är vi dag 4 utan mat. Så. Ändå sett lite kokosnöt någon gång. Någon bit. Stanna! Att vara här utan mat, ingenting går fort. Alltså, det går så långsamt. Nu då? Så jag tycker det är sjukt fint att vara här och jag gillar det här att man var aktiv hela tiden. Att man får gå och hämta ved flera gånger per dag, man får hämta material, man får fiska. Det känns så jävla töntigt när man tittar ut här. Man simmar ut, det är så skitlångt. Ja. Man bara fyller dagsbehoven hela tiden. Det är ganska kravligt. Det finns ingenting att göra mer än att bara försöka göra livet drägligare för oss själva. Vilket är väldigt givande. Jag gillar det. Jag tycker det är fint här. Börjar det kurra lite i magen nu? Ja, det har det gjort ett par dagar det. Ja, är det inte en fisk som kommer där borta? Nej, men alltså kolla!
Vad Sverige och jag alltså nu. Har du fått en fisk? Nej. Jo. Oh my god. Fan vad roligt. Äntligen ska vi få fisk. Fantastiskt att Thomas och Claes har lyckats få upp en fisk till slut. Det här behövde vi verkligen. Och helt underbart. Ingen som vågar hugga in utan dig. Mm. Det är gott. Går det att äta den där? Visst fyller du imorgon? Ja. Mm. 26 skulle jag säga. 36 år. 36? Ja. Va? Vasper, vad gjorde du när du var 36? Det kommer jag fan inte ihåg. Men... Var det full tävlingskarriär då? Nej. Nej, det hade jag lagt av. Jag måste fråga dig, vilket av dina OS-guld är du mest stolt över? 5 milen i Sarajevo kanske, eller stafetten kanske där. Alltså? För då hade Sverige missat några stafetter. Det var kul i varje fall. Ja. Men VM-guld då? Ja, det är ju VM-veckan i Oberstdorf. För ja. Det tog ju 2 guld och 2 silver. Du vet att det är jävligt mäktigt, va? Ja. Det är fler som har gjort likadant, men... Det är inte många som har gjort likadant. Ja, några stycken. Helvete. Jag älskar fan dig. Det är fler som har gjort likadant. Fan vad roligt. Ska vi tacka elden för 2 veckors uthållighet här? Ja. Ja, ska säga ju. Ja, det var tragiskt. Tacka och bara göra så här som... Vila i frid. Nu ja. Skrattar vi. Och dö, och dö. Dö med han. Tack så mycket. Elden var verkligen våran liksom, bästa vän. Oh my god. Alltså, det känns faktiskt vemodigt. Den har faktiskt levt i 2 veckor och den har varit en del av oss. Den här elden som har gett oss värme, trygghet och kärlek under den här tiden som vi har varit på ön. Jag måste ärligt säga att det är lite sorgligt att släcka den och säga adjö. It's over and out. Tack, hejdå, eld. Hejdå, ö. Nu drar vi. Hejdå, mocken. Hejdå. Tack för allt. Kommer aldrig glömma dig. Fantastiskt att få ta in alla smaker igen och känna sälta och vanligt vatten och äta med bestick. Alltså allting. Det var så jävla gott. Det går inte att beskriva hur lite salt ris. Det var som att äta. Det var det bästa jag ätit. Konstigt att riset var så gott. Alltså, riset är helt magiskt. Ja. Vi gjorde det. Vi lyckades. Vi 8 har någonting gemensamt som vi aldrig kommer glömma i vårt liv. Vi 8 survived the island och vi gjorde det med en jäkla bravur. Skål allihopa. Tack för att ni finns. Skål. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses. Hej då.